Hej, Tunedal här. Det är mycket att säga faktiskt. Vi har haft ett toppmöte i Bratislava. Jag ska prata om det. Nu är det så att vi som säger någonting om invandringen, vi kallas för rasister. Det har kanske hänt dig. Det har hänt mig. Vi som har åsikter om det här. Vi som inte gillar att brottsligheten ökar. Och vi försöker faktiskt säga något om det. Vi kallas för rasister av en del. Och det är tråkigt. Jag känner mig inte alls som en rasist. Jag kommer jättebra överens med folk från andra länder. Mitt problem är folk som kommer hit som inte gillar oss. Som tycker att vi gör fel och som tycker att vi ska göra på ett annat sätt. Och som vill ha sitt eget race i Sverige. De personerna, de individerna har jag problem med. Annars så har jag inga problem med folk som kommer hit. Vi behöver ju mer folk i Sverige. Vi har ju slutat, eller vår barnproduktion har ju minskat. Svenskarna är dåliga på att skapa barn, har blivit sämre i alla fall. Så vi behöver folk som kommer hit. Som kan liksom få oss att bli kvar. Men, tack, nej tack till dem som inte gillar oss. Som tycker att vi är botten och som kastar stenar på våra bussar och våra ambulanser. Nej tack. Okej, så det är tråkigt att bli kallad rasist. Ja, det stämmer ju inte. Inte i mitt fall i alla fall. Så att man skakar ju det av sig. Men jag tycker det är trist. Okej. Så mötet i Bratislava, mycket intressant. De samlas där allihopa, de här höjdarna. Angela Merkel och François Hollande från Frankrike. Och Stefan Löfven, vår egen lilla kille. Allihopa. Och kom ihåg nu, de här personerna har ju skällt ut britterna efter noter för att britterna ville ha kontroll över sina gränser. Nej, de är rasister i hela högen. Det är bara rasism det handlar om. Ja, vill man ha kontroll över sina gränser, då är man rasist. Så det här har de kört stenhårt. Stefan Löfven, inte minst. Så, men nu har de haft ett möte i Bratislava och så vad kommer de fram till? Jo, det här är från en pressträff. De har avslutat mötet, så här. Pressträffen säger François Hollande följande. Det viktigaste är att skydda våra medborgare och skapa säkerhet i Europa. Okej? Och sen presenterade de någon handlingsplan som gick ut på att de skulle skicka gränspoliser till Bulgarien. Skydda gränsen. Okej? Så det här är, tycker jag, det här menar jag är PR. De har haft ett krismöte i Bratislava, tycker jag. Det är vad jag tror. Angela Merkel förlorar väljarnas förtroende. Ja, det är ganska mycket som händer där i Tyskland. François Hollande förlorar väljare. Stefan Löfven vet vi förlorar väljare. Och ja, det ser jäkligt skakigt ut för, jag är säker på, flera stycken förlorar väljare. De som har propagerat för att vi ska öppna gränserna helt. Ett krismöte helt enkelt. Så, och där kommer de överens om, tror jag. Vi måste säga någonting. Vi måste få tillbaka förtroendet från våra väljare. Så vad kan vi göra? Vad kan vi säga? Och framförallt, vad kan vi säga? Det är det handlar om. Så det här är vad de säger. Det handlar om att visa att de tar ansvar och att de har fattat. Och det är ju så jävla löjligt där, tycker jag. För bara ett halvår sedan så var alla som sa det här, som François Hollande säger just där, rasister. Så det gör mig nästan spyfärdig.
Okej. Och den här handlingsplanen, den ger jag faktiskt inte mycket för. Jag ska inte gnälla för mycket, ja. Det ska jag inte göra. För det finns ju då ett uppvaknande här, eller ett slag i ansiktet kan man säga. När väljarstödet sjunker, det är som ett knytnävsslag rakt över käften på dem som har propagerat för att vi ska ha totalt öppna gränser. Så de har väl liksom vaknat till nu. De kanske börjar snacka om det här. Sen om de kommer göra någonting, det är en helt annan sak. Det är en annan fråga. De kan säga någonting. Och det har de gjort nu. Men jag ger inte mycket för deras handlingsplaner. Men vi får se. Vi får se vad som händer. Så jag ska inte gnälla allt för mycket. Men jag tycker att det här är intressant och jag tycker vi bör se det för vad det är. Nämligen PR. Okej. Så vad ska vi göra? Jo, jag tycker ju invandring är bra. Så att vi behöver invandrare helt enkelt. Och i en måttlig takt. Så som vi hade kanske på 60- och 70-talet. Jag vet inte exakt hur mycket det var då. Men det funkade i alla fall. Integreringen funkade. Jag läste om bosnier som kom hit på 80-talet. Alla de har integrerats. Det handlar om viljan att integrera. Viljan att komma till ett nytt land och fatta vad det går ut på. Och liksom skaffa ett jobb och börja bidra. Och bli en del av det här samhället. Det handlar om en vilja. Och när folk inte vill det är då jag protesterar. De människorna ska inte vara här, tycker jag. Jag förstår inte varför vi skulle vara så jävla gulliga mot dem. De gillar ju inte det här. De vill skapa sitt eget race här. Så där tycker jag, nej tack. Inget sånt. Så vi ska fortsätta kräva att vi ska ha ett fritt land. Vi ska ha vår yttrandefrihet. Våra kvinnor ska kunna gå fria på våra gator utan att bli våldtagna. De ska kunna klä sig i klänningar. De ska kunna säga vad de vill. Och vi ska kunna ha ett bra land. Vi ska kunna skapa någonting av det som vi har. Skapa något bra. Okej? Och köp inte det här snacket från Löfven. Och jag vill säga angående Löfven, de på andra sidan, på högersidan, de är precis lika illa. Så det är inget snack om att det här är ett gäng som inte har förstått vad folket egentligen vill. Okej. Tack ska ni ha. Hej.